Men inga resor har de, så då får man gå till Ärliga Ernst resebyrån. Eller inte? Jag tänkte mig ut på semester en vår. Det var första gången på 14 år. Så jag steg in på en resebyrå. Vad stod där att finna? Ja, vad fanns det där att få? Jo, en charter till Slite. Det var bara lite för kul. Jag hade tänkt mig Spanien och stekande sol. Utsikt över havet, bar och swimmingpool. Men nu blev det Slite, en veckas ensamhet. Regnet det öste ner och Gotlands rösen sket. Och min charter till Slite, det var bara lite för kul. Blir i längden rätt trist, särskilt om man kom ut som en levnadsglad turist. Aldrig, nej aldrig, jag mer hit ställer kosan. Ärliga Ernst, jag ska fan ta mig mosan. En charter till Slite, den blev bara lite för kul.